Då får jag hälsa välkomna hit. Man fick hålla den här väldigt nära munnen. Jag tror jag tar den i handen. Då vill jag hälsa hjärtligt välkomna hit. Ni som sitter här i publiken och ni som tittar på streamen. Jag ska börja med att säga att jag är inte Anna Wigenmark. Hon kunde inte komma på grund av sjukdom tyvärr. Men jag är inte Anna Wigenmark, sa jag just. Jag är hennes ersättare, för hon var tvungen att stanna hemma. Jag heter Silla Gustafsson och jag sitter i Ordfronts styrelse. Vid min sida sitter dagens huvudperson, Leif Eriksson. Jag skulle vilja titulera honom grundare, före detta förlagschef, chefredaktör, trollkar och nu författare till boken Som om en förändring är möjlig, det tar lång tid att bli människa. Det är en bok som Ordfront förlag ger ut och det är en självbiografi och en historiebok i samma, kan man säga. Jag tycker titeln är fantastisk. Den är lång, men den är fantastisk. Och jag skulle vilja börja med att fråga dig. Vad är det som gör en förändring möjlig? Och när och hur kan en idé bli verklighet? Jag kan säga att vi sitter ju i en sån idé på bokmässan i Göteborg. Det är en sån förverkligad idé. Och om den berättar ju du i din bok. Hur gick det till att bokmässan blev bokmässan? Okej. Okay. Jo, men det där har jag funderat en hel på. Alltså hur man kan förverkliga en idé. Och just bokmässan är ett underbart exempel. Och jag tror att jag råkade bli vittne till när bokmässan föddes. Låt oss höra. Ja, jag vet inte om ni, är det någon av er som har träffat de två som grundade bokmässan, Conny och Bertil? Nej, men det var så här att i början på 80-talet så kläckte Conny, som var han hade bakgrund som kommunist, maoist kommunist, alltså dubbelkommunist, och hade stått och sålt Maos lilla röda utanför fabriksportarna. Och han och Bertil Falk, som hade en bakgrund som polis, han hade patrullerat gatorna i Uddevalla och slagits mot skilt drängar åt, som slogs i Dingle ute på västkusten. Och de där två, en helt omaka par, de hade fått idén att starta en bokmässa. Och då hade de bjudit in till ett informationsmöte i Stockholm på Rydbergs matsalar. Rydbergs restaurang idag. Och då kom det en massa bokförläggare från Stockholm till det där mötet, och jag var där också. För då hade Ordfront redan funnits i ett par decennier. Och så började Conny berätta om sin storslagna idé. Och den som inte har sett Conny, va, då ska ni föreställa er en stor isbjörn. Jättestor, med stora labbar. Och står och vaggar på scenen så här. Och så berättar han om vad han vill göra. Starta en bokmässa. Och då möttes han av ett otroligt hån av de här Stockholmsförläggarna. De tyckte att det var någon så jävla urbota korkad idé. Alltså sätta sig på landsortståget ner till Göteborg och förlora flera viktiga arbetsdagar. Och så korkat hade de aldrig hört talas om. Och ja, det är ju lite intressant att föreställa sig. Man skulle vilja veta om någon av kritikerna är här idag. Det är ju inte som att det är få personer som har satt sig på lite skakiga tågförbindelser också dessutom. Det är ju intressant. Ja. Hela litterära Sverige är ju här. Ja, men då var det inte så. Utan då hade liksom Stockholmsförläggarna, de hyste ett väldigt förakt mot landsbygden och mot Göteborg. Och tänka sig att Göteborg skulle bli den litterära huvudstaden, det var en omöjlig tanke för dem.
Men i alla fall, när han möttes av sånt här hån, då hände det att Conny, han led av svår stamning. Så att han blev alldeles tyst och bara stod och kippade efter luft. Och armarna hängde som på en slagbjörn som inte visste var den skulle ta sig vägen, va? Och man led verkligen med honom när man såg hur han stod där. Men sen så efter en lång stund när det var bara tyst, så lyckades han med någon slags inre mobilisering övervinna det där. Och när han hade övervunnit det, då forsade bara talet fram. Och då berättade han om hur han drömde om och hur bra det skulle bli, va? Och så blev det så. Så att de här två osannolika tomtarna, Conny och Bertil, de skapar ju på några år den, vågar jag påstå, den viktigaste institutionen i Kultursverige. När var det här? Ja, den första bokmässan ordnades 1985. Och det här mötet på Rybergs matsalar, det kanske var ett eller två eller tre år tidigare. Jag har inte kollat efter det, men det... Ja, men det är ju fantastiskt. Och den bilden av han som försöker uppbåda styrka och kraft att bara få formulera sig med den här och så bara... Alltså man blev nästan tårögd när man såg hur han plötsligt återfann sitt inre lugn och berättade vad han drömde om. Ja. Och så blev det. Ja. Sitter vi här och går och trängs. Ja, men vad lärdomen av den historien, det är då alltså att hur galen en idé är, om man tror på den då mycket och väntar tills man kan formulera sig väl kring den. Ja, och att mycket står och faller med en enskild människa som tror på en sak och som vågar hävda den, va? Det är... Alltså man möter ju ofta motstånd ifrån sådana som sitter på mycket pengar och på stora bokförlag och stora organisationer och gud vet allt, va. Men till slutet och sist, så, när det ska till förändring, då är det den enskilda människans övertygelse som är det som bär, va. Det är vad jag kommer fram till. Jag är benägen att hålla med. Ordfront, det är ju ett föreningsägt förlag, eller vad då ett föreningsägt bokförlag. Det är ju inte jättemånga förlag som är uppbyggda så. Vad var anledningen till att det blev så? Varför kändes det viktigt att ge ut böcker inom ramen för den rörelse som stod bakom? Man kunde ju ha tänkt sig andra varianter av förlag. Tror du att Ordfront hade blivit annorlunda om inte rörelsen hade funnits bakom? Hade det utvecklats annorlunda och sett annorlunda ut? Ja, det är jag helt övertygad om. Alltså för att, om man backar tillbaka till slutet på 60-talet, början på 70-talet, när Ordfront bildades, då fanns ju inte den här vurmen för att driva företag och äga bostadsrätter och gud vet allt. Utan det sätt som man då försökte göra saker, det var helt enkelt att gå samman i föreningar. Och Ordfront, alltså det år som Ordfront bildades, då var den stora gruvarbetarstrejken i Kiruna. Och då var det som så att då kände vi några av dem som strejkade och beslöt oss för att vi skulle ordna en demonstration till stöd för gruvarbetarna i Stockholm. Och på det sättet så fick vi kontakt med en massa gruvarbetare. Alltså Ordfront har aldrig varit en renodlad inrättning, alltså typ bara gör en sak, utan det har alltid varit så att man ger ut böcker, man ordnar seminarier, man ordnar demonstrationer och så vidare, va? Alltihopa. Det finns ingen anledning att sära på grejerna.
Och då, alltså då ordnade vi en demonstration i Stockholm till stöd för gruvarbetarna. Och sen gick det några år och sen så hörde gruvarbetarna av sig och frågade om inte vi ville ge ut deras egen berättelse om strejken och strejkens förlopp. Och så vi fick tillgång till alla deras mötesprotokoll och så vidare. Så att det var väl den första stora grejen som vi gjorde som man kan säga sprang ur det faktum att vi var en politisk rörelse. Men sen var det ju under de där åren så rasade ju Vietnamkriget. Och då började ju vi tillsammans med FNL-grupperna som var liksom den stora solidaritetsrörelsen på den tiden ge ut böcker om Vietnamkriget. Och det var ju ingen annan som gav ut böcker om Vietnamkriget. Utan vi gav ut en bok till exempel som heter Första maj-boken. Som vi sålde i demonstrationstågen på första maj. Och jag tror vi sålde 20 000 ex och fick trycka om genast en upplaga till. Så att, alltså det var så Sverige fungerade på den tiden. Alltså, ville man ge ut någonting, då var man tvungen att vara en rörelse. Därför att de vanliga bokhandlarna, de var helt ointresserade. Mm. Ja, det där med vad som har hänt med rörelserna i Sverige, men det är ett annat samtal kanske. Men det är ju, det kan man fundera lite på. Det ser ju inte riktigt ut så idag. Nej, men alltså jag gick igenom en gång alla böcker som Ordfront har gett ut. Och då, om jag minns rätt, så var det så att fram till 1985 ungefär så gav vi ut nästan alla böcker tillsammans med någon annan organisation. Men efter det så är det ingen organisation som ger ut dem tillsammans med. Nej. Så att, nej, men folkrörelseaktivismen, den har förändrats och delvis slocknat, va? Ja, precis. Men det kan också vara så att man ser under en period har det ju varit så, men nu jag tycker mig se att bland de riktigt unga idag så kan det finnas förmåga till organisering kring väldigt, väldigt små frågor, oftast är ju det kanske, eller om man bortser från miljöaktivismen såklart, den engagerar ju många. Men jag har inte slocknat helt. Nej. Absolut inte, va? Så att, Nej, det finns. Men jag tänkte I boken så beskriver du flera olika händelser i ditt liv och så parallellt med Ordfronts liv eller ja, Ordfronts ja, liv. Och det är dramatiskt, för att uttrycka det milt, tycker jag. Och jag undrar vilken historia som har drabbat dig personligen på olika sätt. Finns det någonting som du tror har format dig och Ordfront mer? Och vad upplever du är det som har format dig mest? Någon sån dramatisk händelse? Ja, det tål att fundera lite på det, men det kan ju låta egenordigt, men det var så att i början när Ordfront engagerade sig för mänskliga rättigheter, då möttes vi av hån ifrån många vänstergrupper. Jag tror att det var så att 1975 något sånt där, så gick ju alltså då tog ju precis Vietnamkriget slut och Vietnam segrade, men och Vietnam, Kambodja och Laos var det som slogs, men då inträffade ju det fruktansvärda att det avslöjades att i Kambodja så hade ju
kommunisterna som ledde kampen mot USA, de hade ju vänt sig mot den egna befolkningen. Och det var ett folkmord på kanske över 1 miljon människor. Och då inträffade det fasansfulla, va, att en stor del av den vänster som jag trodde att jag tillhörde, de förnekade ju det där folkmordet. Och så att, att då liksom plötsligt upptäcka att vänner och människor som man litade på plötsligt trampade helt fel och förnekade grundläggande mänskliga rättigheter. Det var knepigt. Och dessutom så, när vi då försvarade mänskliga rättigheter, då möttes vi av ett jättestort hån och förakt. Alltså. Ja, det var säkert en chock för, och förfärligt för väldigt många. Det kan man ju lugnt föreställa sig. Men då, ja. Nej, säg. Jo, men då... Ja, då var det en period av ja, där vi var osäkra på vad vi sysslade med, om man ska vara ärlig. Men då hittade vi en bok utgiven av en tysk flykting under andra världskriget, Willy Strelewitz. Han hade använt alla år i landsflykten med att studera de mänskliga rättigheternas historia. Och den boken snubblade vi över och bestämde oss för att bjuda honom. Han var, jag tror han var 83 år gammal då. Han kom till Sverige. Det var som om Buddha eller Gandhi eller någon som gammal klok vis man hade kommit till Sverige och berättade om sitt dramatiska liv. Han hade liksom först varit kommunist på 30-talet. Så hade han flytt under nazismen, flytt till Tjeckoslovakien, och sen när kommunisterna och Stalin gick in i Tjeckoslovakien, då hade han flytt vidare till Danmark, och när nazisterna gick in i Danmark hade han flytt till Norge, och när de gick in i Norge hade han flytt till Sverige, och så var han i Sverige under alla krigsåren, och då satt han och skrev och forskade om de mänskliga rättigheternas historia, som han menade är själva humanismens grundtanke. Och då när vi hittade den där boken och gav ut den och bjöd honom till Sverige, då kändes det som om vi hade verkligen hittat det vi skulle syssla med. Så att sen har vi hållit fast vid och gett ut böcker och ordnat utbildningar och sånt om just demokrati och mänskliga rättigheter. Leif, vad heter den boken som ni gav ut då? Ja, den heter De mänskliga rättigheternas historia. Just det. Ja. Finns den att få tag på? Ja, vi har gett ut den, va? Så att den går, men man får kanske söka på bokbussen eller på något antikvariat. Mm. Men det är en jättebra bok. Det är den bästa boken om de mänskliga rättigheternas historia än i denna dag. Fantastiskt. Är det liksom uppstarten då? Idag så driver ju Jordfront huvudman för mänskliga rättighetsdagarna, MR-dagarna. Det var det där som var starten, kan man säga. Ja. Det var fantastiskt. Ja, det var kul. Ja, det förstår jag. Ja. MR-dagarna är ju också en fantastisk mässa. Ja, det kommer ju 3, 4, 5 tusen människor varje år för att diskutera och lyssna på seminarier om just de mänskliga rättigheterna. Och det kan förvåna mig än i denna dag, alltså, hur stort motståndet är mot mänskliga rättigheter. Man kan ju tycka att det är en sån enkel och solklar idé, va, att alla människors lika värde. Men alltså, än idag så får man ju höra... Ja, speciellt idag behöver man driva det. Ja. Det verkar ju vara långt ifrån självklart. Ja, nej, så är det tyvärr. Nåväl... Det var spännande, jag visste inte detta. Jag tänkte fråga om, jag ser tiden bara springa iväg här, men jag är så nyfiken på, det var ju så här att Säkerhetstjänstkommissionen kom ut med en granskning
i början på 2000-talet, och då visade sig att Ordfront var en av de organisationer som regeringen hade låtit övervaka i hemlighet. Mm. Visste du om det då på den tiden det begav sig? Nej, alltså det där var under, vi hade en sån här, Ordfront hade en gröna vågen-period. Alltså vi hittade ingen lokal i Stockholm som vi hade råd att hyra. Och då var en kompis då som hade en släkting som var fastighetsmäklare nere i Småland. Så då tipsade han oss om en övergiven bondgård som vi kunde köpa för ett studielån. Och så köpte vi den och så åkte vi ner utan att ha sett kåken. Och sen så bodde vi där några år. Och under de åren visade sig som då 20 år senare att Säpo hade övervakat oss. Det var liksom postmästaren i den närbelägna byn som hade registrerat oss och allt vad vi gjorde och vilka som kom och besökte oss. Men alltså vi var så naiva. Vi kunde inte föreställa oss att någon brydde oss om oss och övervakade oss. Va? Men i den där är en jätteintressant bok, den där en tjock lunta där en forskare har gått igenom vad Säpo sysslade med. Och då visade det sig att alltså jag har aldrig, sen jag läste den boken så har jag bara haft förakt för Säpo. Det är bara en bunt idioter, va? Som till exempel, va? De övervakade Emmaus, de övervakade mer eller mindre alltså alla tänkbara organisationer övervakade de, va? Och vid ett tillfälle så hade de varit på ett sommarläger och då hade Säpo efteråt samlat ihop alla sopsäckarna och sen lagt pussel med det som fanns i sopsäckarna. Och så hade de skrivit en rapport och så stod det i rapporten att de hade kommit fram till att folk på den där sommarlägret hade haft olika uppfattningar. Kärle. Det var den stora slutsatsen. Heja! Mm. Ja, det får man hoppas att det inte går till så på nu för tiden. Ja, jag är övertygad om att Säpo är lika enfaldiga idag. Alltså. Ja, det kan ju vara ett gräv för Ordfront magasin kanske. Jag tänkte, kan man säga någonting snabbt om hur alltså, för Ordfront har ju drabbats av diverse olika bakslag, ekonomiska bakslag, konkurser, och har fått börja om igen och starta om igen och med nya partners och så. Hur har det här påverkat dig liksom känslomässigt och ekonomiskt, men mest kanske som person känslomässigt? Alltså det företag eller förening eller nation finns inte som drabbas av bakslag gång på gång, ekonomiskt, politiskt, militärt, gud vet vad, va? Så det måste man vara beredd på helt enkelt, va? Och hur det har påverkat mig. Ja, alltså, min fru Neta, hon sitter ju där. Alltså, jag tänkte ofta att jag hade inte klarat av alla de smällar jag åkte på om inte det hade varit lugnt på hemmafronten. Det är en viktig sak som jag kom fram till. Va? Det, men man får helt enkelt vara beredd på att man kan stå på öronen och så får man resa på sig igen efteråt. Det är konstigare än så, är det inte. Nej, just det. Och någon gång kanske det kan vara så att motgångar också ger kraft, tänker jag. Att när det, alltså om man blir nog arg för någonting, då får man en styrka ur det också. Men det är min personliga... Ja, jo, men så har jag tänkt också. Alltså vad är det som formar en människa? Ja, jag tror att nästan det viktigaste som formar en människa är faktiskt motstånd. Och att man lär sig att stå ut med det motstånd man möter. Va? Men om man inte får motstånd, då växer man ju aldrig som människa. Det,
Nej, så. Det är så sant. Ja. Väl talat. Det, tiden håller på att gå mot sitt slut, men jag skulle vilja veta, tillbaks till böcker igen, vilken bok, svensk eller översatt, som du är mest stolt över att ha gett ut i Ordfronts namn? Ja, men det är nog, det kanske är två stycken. Dels är det den här boken som jag nämnde förut, De mänskliga rättigheternas historia. Och sen gav vi några decennier senare ut en bok om demokratins historia. Alltså vi lyckades få kontakt med den på den tiden främste forskaren om demokrati. Han hade ägnat hela sitt liv åt att forska om demokratins idéer, allt från gamla Aten eller tidigare till idag. Och så skrev han en tjock bok om kontentan av demokratins idéer och historia. Och den gav vi ut. Han hette Robert Dahl. Det var en norsk. Hans farfar hade varit norrman som hade flyttat till USA. Finns den boken? Det är en bra bok. Köpa. Det är en bra bok. Den boken hittar man kanske också på något antikvariat. Ja, precis. Man får, det var länge sedan vi gav ut den nu. Så att jag tror inte den har kommit i nytryck. Utan då får man gå till antikvariat. Men en bok som finns, det är ju din bok. Och där har vi liksom hela det här. I den boken finns hela det här sammanfattat. Historien om dig, historien om Mordfront. Allt finns sammanfattat i den boken. Så då gör man så här. Man går till föreningen Ordfronts monter som finns här på Globala torget. Montern heter H0202. För er som sitter här så går man bara ut och så tar man höger och går rakt fram. Där finns boken, där finns Leif. Där finns möjlighet att bli medlem i föreningen Ordfront om man tycker att det här som Leif har pratat om är viktiga saker. Demokrati, alla människors lika värde, det fria ordet. Så välkomna dit. Tack, Leif. Tack, ni som har tittat.